God eftermiddag allesammans och varmt välkomna till årets julkonsert. Roligt att se er här och att ni har kunnat komma hit trots vädrets makter som har det ställt till det lite för en del. Men det är roligt att vi är här och nu ska det sjungas. Vi har ett antal körer med oss idag. 5 stycken utav Österåters körer. Och jag tänkte att det skulle vara roligt att se vilken kör som är vilken. Så när jag läser upp namnet på kören så kan vi bara vinka till lite. Så får alla se vilka det är. Och vi börjar då med kapellkören. Sen har vi Markuskören. Var vi där? Skövde gospel. Santa Helena kyrkokör. Och sist men inte minst, Optimisterna. Så låter vi kyrkklockorna ringa samman och sedan låter vi 1000 julljus. Thank you.
Thank you.
Alldeles till höger här om altaret, här framme, så finns det ett eluttag. Det är ju väldigt praktiskt eftersom vi behöver ström för att lysa upp lamporna i granen. Så det är praktiskt så. Men jag tänker att det här eluttaget också har en så bra symbolisk betydelse. Där kommer det kraft. Och jag tänker på det med anledning av den undersökning som har gjorts av Svenska kyrkan. Att en fjärdedel av västsvenskarna tycker att det är jobbigt och stressigt kring jul. Och då tänker jag att vi kanske ska förhålla oss tvärtom till julen. Inte så mycket tänka på vad vi kan göra för julen i form av att pynta våra hem, bidra till handelsmännens tillväxt, umgås med alla människor som man ska umgås med under några få intensiva dagar. Och istället tänka, vad kan julen ge mig? Och då tänker jag naturligtvis att kraft finns ju att hämta här i kyrkan. Här i väggarna. De här väggarna som under århundraden har hört julsånger, påsksånger. Ja, alla sånger av glädje och sorg, ljus och mörker. Och människor, skövdebor och andra som har suttit här har hämtat kraft. Det får också vi göra. Hämta kraft i evangeliet att Gud är alldeles nära och född till vår jord. Och ljuset som de sjunger om här, det är inget allmänt flugljus, utan ett ljus som finns även för dig, att även ditt liv kan bli upplyst av Guds härlighetsljus. Så fråga inte vad du kan göra för julen, utan vad Gud kan göra för dig. Låt oss be. Gud, du vet vad som rör sig i våra hjärtan och tankar inför kommande helger. Vi ber att du ska vara med oss, höra oss. Omsluta oss med kärlek, med omsorg och inte minst Gud med tålamod. Hjälp oss att se hur du finns i vår värld. Och hjälp oss att sprida din kärlek och bära din omsorg till dem som behöver det. Ja Gud, var oss alldeles nära. Amen. Amen.
välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns, Sonens och den heliga Andens.